Ja, då har vi precis avslutat vårt extra fullmäktige med regionfullmäktige. Och egentligen bara en stor fråga som vi har behandlat idag. Och det är barn- och ungdomspsykiatrin, som man brukar kalla för BUP. Där alla partier är engagerade och vill att det ska bli bättre för barn och ungdomar. Men det fungerar inte bra idag och har inte fungerat bra på många år. Och det man har debatterat idag är i huvudsak hur vi ska bära oss åt framåt för att det ska bli bättre för dessa barn och ungdomar och deras familjer. Och Dalasamverkan har ju då föreslagit att vi ska införa LOV, lagen om valfrihet. Det vill säga att de här barnen och ungdomarna ska ha möjlighet att gå till andra än till regionen själv och ändå få sina besök betalda med skattepengar, precis som om de hade kommit till regionen. Och där har då, efter lång debatt om för- och nackdelar med denna möjlighet, så har fullmäktige då just klubbat beslutet att ja, vi ska införa LOV. Det vill säga, det kommer att bli möjligt för de här barnen och ungdomarna, deras familjer, att vända sig till någon annan än till regionen. Antingen för att de tror att det är bättre eller för att de tror att de snabbare kan komma i takt med den vård som de behöver. Och det var som sagt egentligen den enda stora punkten. Sen har vi dessutom klubbat ett avtal mellan Tåg i Bergslagen och SJ. Men det har inte så stor påverkan på allmänheten.